Hej och välkomna, det här är Jakob. Vi ska göra en liten recension om Rank Tracker. Och när ni startar Rank Tracker finns det att köpa fullversionen utan begränsningar. Men sen kan man även använda det med begränsningar, en gratisversion. Och det är gratisversionen som jag ska visa nu. Och vad gör då Rank Checker? Tracker menar jag. Det kollar rankingen för olika domäner och jag har en hemsida. Vi tar in den här. En gammal hemsida. Tar in domänen. Här kan man konfigurera lite mer med Analytics och man kan använda Analytics för att kolla statistik och man kan använda Google Search Console för statistik därifrån också, men jag tänkte att vi skulle inte göra det nu. Och då kan vi ta ett svårt. Testa. Oj. Produktutveckling är väldigt värdefullt sökord om man kan ranka på det. Då kan man välja vilka sökmotorer som man då ska. Men nu känner den av automatiskt att det var en SEO-domän och då är det ju Google.se och Bing SEO och Yahoo.se som är intressanta. Och den jobbar på här och kollar rankingen, kollar på de topp 50 på Google.se och Yahoo.se och Bing.se. Har man då betalversionen så lagras den här så man kan se historiken. Har man gratisversionen som jag använder nu, då får man ha ett Excel-blad och bokföra det själv. Så blir det extra jobb. Men visst, har du bara en hemsida så kan du klara dig bra på gratisversionen. Men då får du bokföra saker och ting själv. Här kan du se trafiken och så vidare. Men då får man koppla den till Analytics, Search Control, Console och Analytics, så får man ut ännu mer. Och det ska man givetvis göra om man har, eller det kan man ha om man har gratisversionen också. Men här såg vi ingen rank, inget i topp 50. Det är en svårt sökord, värdefullt sökord. Då går man in i rank checking mode. Och det är det som är kraftfullt med detta, att om man är en ny sida som inte, och man vill kolla om den har börjat, om den har börjat ranka överhuvudtaget. Att om man liksom kan se några förbättringar på sitt SEO-arbete. Det är därför man behöver använda ett verktyg som Rank Tracker eller liknande. Att man liksom kan se om man gör någonting rätt eller om man inte är med i matchen överhuvudtaget. Så vi kollar här nu. Rankar vi överhuvudtaget på produktutveckling? Och det är väldigt kraftfullt. Det definitivt värt att uppgradera om man har företag i alla fall. Men är man privatperson kanske det inte är så lönt att köpa fullversionen då. Men definitivt om man har företag så kan man värda investeringen. Särskilt om man, även om du köper SEO av någon annan eller gör din egen SEO, så är det
är det definitivt ett verktyg som man klarar sig bra med. Du har det du behöver. Möjligen kanske man ska komplettera med Serum Rash. Semrush heter det förresten. Det finns vissa grejer där man ska kolla på konkurrenter som inte PowerSuit har som Rank Tracker ingår i. Ska vi se här om vi ligger på. Och nu ser vi ranking här nu och det hade varit svårt att få fram utan Rank Tracker att vi ligger på 182. Det är ju det viktigaste då på google.se. Det är där all trafik kommer ifrån. De andra två måste man nästan ha listat för att det ska ge någon skillnad. Och då ser man att vi rankar långt ner i resultatet med ett väldigt värdefullt sökord. Men vi rankar i alla fall kan vi se. Och man kan lägga till fler sökord. Och man kan faktiskt se competition här också. Så det är ganska så kraftfullt program. Och man kan använda det för keyword research. Och här ser vi då olika URLer som är hittade. FreeCAD Beginner, FreeCAD Tutorial Beginner. Och sen se antalet sökningar så man kan få en uppskattning om vilka. Sökord som är aktuella för den speciella hemsidan då. Och vad det kan ge för trafik då. Man ser ju ganska snabbt att det inte är särskilt många sökord som är med på hemsidan. Och att den inte ger särskilt mycket trafik. Och det stämmer, den har inte så mycket trafik. Det är en hemsida under arbete. Ja, men det är lite om Rank Tracker. Jag tycker definitivt att ni ska trycka här, upgrade. Och här har man då free license, men då, oj. Och trycker ni på upgrade där så har ni gratisversionen som man kan ta ner och testa gratis. Sen har vi då PowerSuit, där ingår fler verktyg. De kostar $300. Det blir ungefär 3000 spänn. Sen Enterprise om ni har företag. Och man får lite mer. Man har fyra verktyg. Man har Rank Tracker, Website Editor, SEO Spyglass och Link Assistance. Och då har man faktiskt Spyglass för att kolla på konkurrenter också. Unlimited keywords to track, då har man inte i gratisversionen. Auditing är ju att man kollar om man har om on-page SEO, om det är bra gjort. Man får möjlighet att hjälpa med optimalisering. Backlink tracking, en link addition. Unlimited. Kolla om man bygger länkar, se om det är bra länkar. Link prospecting outreach. Man kan spara i sina projekt givetvis. I gratisversionen så får du ha ett Excel-blad och bokföra det du gör. Vilket blir rätt mycket tidskrävande om man har flera hemsidor. Man kan skriva ut
Reporter, och det kan ju vara bra om man har ett CV-företag att man kan skriva ut rapporter på jobbet man gör. Man har möjlighet att få några månader gratis. Så det var om Rank Tracker. Och jag tycker definitivt ni ska ta ner det och testa det. Man kan faktiskt göra väldigt mycket med det, med gratisversionen. Men använder ni det professionellt så ska ni definitivt köpa det. Och det ska man välja ett SEO-verktyg så skulle jag nog valt detta. Ja, tack så mycket. Det var allt för idag. Hej då.